Ja, det har ju blivit en samlingsplats för många av våra bybor och framför allt för mig att få träffas och umgås med många trevliga människor här. Vi har ju också en viss service där de kan få komma och kopiera papper och vi hjälper till med apotek och sånt och så då framför allt dessa barn som kommer och går. Redan förra året, alltså 1914, andra skoldagen, då regnade det mycket och barnen stod ute och väntade på skolbussen till Vidsel. Så jag öppnade dörren och sa, kom in ändå och värme, jag står inte ute och frys. Och sedan dess har de fått komma in varenda morgon när det är skola. Förhoppningen för framtiden är ju också att det här ska bli en servicepunkt i byn som en del som har jobbat med framtida byar vill skapa.